så här, kolla till en ny video på min kanal. Det är dags för en ny haul på kanalen. Som ni kanske vet så var min senaste video en Kongala shopping video. Och jag fick med mig lite saker såklart. Dock var det lite tråkigt för att jag hann inte gå in på normal. För att jag liksom var där tills jag stängde. Och jag var i de andra butikerna lite för länge för att jag hann med att gå in på normalt där. Så det kommer inte bli normal haul idag tyvärr. Även fast det typ är min favoritbutik någonsin. Men jag fick med lite från H&M, Systra Grene och ifrån The Body Shop. Så jag tänker att i alla fall, vi kör en haul på det som jag har helt enkelt. Så jag tycker att jag bara sätter igång direkt. För övrigt måste jag bara säga att jag ber om ursäkt för att det regnar. Det åskar ute och det är så varmt inomhus. Så att det är liksom lite konstig kombo, men så är det i alla fall. Och så sitter jag med stickad tröja. Okej, vi överlever. Okej, kom igen. Ska vi börja med den här systra grenet påsen. Här i så har vi lite roliga grejer. Jag har lite blandat. Vi kan börja med det här. Det här är typ, jag hade typ glömt bort att jag köpte den, så jag är så glad. Jag bara, oh my god, då har jag lite godisar. Det här är nämligen liksom ett av mina favoritgodisar. Jag köpte den sen någon annan gång jag var på systra grenet och typ dog. Jag bara, varför har jag inte sett det så tidigare? Och jag kan säga så här, går du in på systra grenet, då måste du köpa det. Alltså det är ett måste. Det är inte tvekan ens om saken. Det är i alla fall Sour Beard, det är med Natural Colors. Och det är liksom Systra Grenes egna märke. Så man kan bara köpa det på Systra Grene. De godaste gummibjörnarna jag någonsin smakat på. Och jag skämtar inte ens. Alltså de är, åh, de är magiska. Kostar typ 10-11 spänn. Och jag bara, ja. Sen så har vi den här påsen som får ut på gå sönder. Så jag lägger den i knä. Jag kan inte bära den för mycket. Sen så har jag, ja, alltså, jag måste bara säga att allt det som jag köpt har inte jag köpt, utan vissa grejer har min mamma köpt. Men jag tyckte det var lite roliga saker att visa upp, så jag känner att jag visar upp det ändå. Systra Grene är ju en sån himla fin butik, jag älskar att gå in där. Och varje gång jag är inne på Systra Grene så brukar jag alltid nästan blogga lite extra. Det blir så automatiskt för att det är så fina grejer. Det är en lugn och skön butik, alltså både, man hittar typ harmoni där inne. Jättegott, jag känner så varje gång, jag tror jag nämner det varenda Kungarna vlogg när jag går in på Systra Grene. Jag lovar att jag gjort det. Och sen så är det ganska skönt för det är inte så många människor. Men det är lite dött. Och jag önskar faktiskt för deras skull att det fanns mer människor. För att de har så fin butik. Och hoppas att fler hittar deras butik. Sen så köpte jag i alla fall då min mamma vinaigrett med citron. Lemon. 250 ml. Och jag måste säga att den såg väldigt lyxig och snygg ut. Alltså, what? Så den köpte jag helt enkelt. Den här kostar så mycket som 58,8 kronor. Mycket bra. Mycket bra, så här, bra var exakt. De har ju mycket så här tittar till mig. De har ju liksom inte så här typ så här 59 kronor eller 60, utan de har ju mycket så här komma grejer bara för att det är ett, jag tror att det är ett danskt märke, jag. Om jag inte missminner mig. I vanliga fall. Så därför så har de ju, jag tror att det är danskt, lite osäker, men så det är därför man liksom försöker avrunda till svenska kronor. Sen det här, kolla. Det här är helt enkelt Classic Appelsin marmelad. Vem är inte sucker för marmelad, känner jag? Och apelsin marmelad är ju det godaste enligt mig. Så den köpte vi också, det där är ju klart hela familjen då. Och sen har vi lite mer grejer. Vi ska, by the way, ta och köpa den här stolen som jag visade i hallen. Vi har faktiskt inte klickat hem den ännu. Får göra det. För den var så fin. Alltså på riktigt. Det var liksom en typ, vad var det? Typ mocka, rosa med svarta ben. Man såg inte exakt hur det såg ut i vloggen för att den hade inte den inne. Men liksom typ den, en liten annan modell i samma färg fast med andra ben på stolen. Och den var så bekväm. Så att vi måste klicka hem den på hemsidan för man kan inte köpa det i butik. Sen ett salladsset med en gaffel och en sked. Man kan äta lite fina sallader. Och sen två stycken knivar. Och lite alltså då brödknivar. Nej, vad var det? Nej, fruktknivar var det den här, tror jag. Så två stycken sådana. Så kan man skära liksom äpplen och sånt. Vilket man då kan ha egna knivar till. Så köpte man, eller köpte vi, en beige och en mörkblå. Det var ett andra färg också. Men vi kände att den var bra. Okej. Okay. Ska vi ta The Border Shop. För de har, de här har vi lite roliga grejer. Om man gillar skönhetsgrejer då. Inne på The Body Shop så köpte vi helt enkelt en tvål. Det här är också då till hela familjen. Med tanke på att om man har en tvål framme så är det ju som, då är det ju
då får ju alla tillgång till den helt enkelt. Men det är i alla fall en tvål och den här var faktiskt på rea. Jag tror den kostade 44 någonstans kronor. Och detta är alltså då en handwash. Och den doftar riktigt gott också. Så vi bara, yes please. Det var ju den enda doften som var kvar i på rea. Och den doftar riktigt gott. Det här är en av mina favoritdofter, tror jag. Nej, men den doftar väldigt gott så det kommer nog säkert bli en av mina favoriter. Och den ser väldigt lyxig och fräsch ut. Så den köpte vi. Sen när vi ändå var inne på ett bodyshop så köpte vi också det här kan jag säga. Grejen är så här, när man badar på sommaren liksom, då badar, så vi har ju pool. Så vi badar ju jättemycket. Och då blir det så här, man är ute i solen, du vet såhär, spelar att man har liksom bena. Jag har ju liksom, nu har jag satt upp mitt hår så att se. Men jag har ju bena i vanliga fall. Och när jag badar så kanske jag sätter upp mitt hår ibland eller så bara låter det vara utsläppt. Och då kan man bli så här solbränd här. Och så, vet, och så blir det liksom, så svider det och det så här, gör det ont att man blir bränd i hårbotten. Det är typ enda stället jag brukar bli bränd på ibland i hårbotten. Och då brukar man ju liksom klia på det och så blir det liksom äckligt och bla bla, det så här. Och då så tänkte jag så här, för att inte liksom det ska bli helt torrt och sånt där i hårbotten, så köpte jag faktiskt ett schampo som är då som anti-dandruff. Alltså sånt för liksom ett mjällschampo helt enkelt. Jag tänkte att jag kan testa det så att jag kan fortsätta bada och inte behöva få lite ont i hårbotten. Jag kände att det var bra och smart tänkt att jag tänkte att jag testade den helt enkelt. Det är väldigt många som tycker om den, så att oavsett om man har mjäll eller inte så tänker jag att jag har inte det i vanliga fall, men just nu när sommar så brukar vi exakt av hårbotten. Sen var det så sjukt, för att nu har man Oscar i bakgrunden också. Vad gör den där Oscar? Och jag tror ingen åker ifrån. Okej, sen så hittade jag faktiskt det här. Det var så sjukt för att jag gick in på The Body Shop och så bara, du har fått en ny ansiktsmask. Jag bara, yes! Och detta är liksom så här en så här banditmask liksom. Som jag tänker på ögonen. Och detta är så då Cooling Cucumber. Och Eye Sheet Mask. Och jag tror faktiskt att det är två stycken, för att det är liksom att man kan liksom dra isär den här. Så jag tänkte såhär, åh det här är så roligt att testa. Vet ni vad? Jag tänkte såhär, jag bara okej, jag kanske borde köpa såhär för det, liksom, det ser väldigt spännande ut, jag vill testa, jag älskar ögonmasker. Och så bara, man fick med den när man köpte de andra grejerna. Och då blev jag såhär, what? Så exakt den produkten som jag var mest sugen på att testa typ i hela butiken fick man med gratis. Så att jag är löjligt taggad. Och den här är vegansk också, vilket är så bra. Och jag tror att det är två stycken. Det står, jo gånger två. Ah! Okej, jag är så taggad. Så den köpte jag också. Och det var helt enkelt det inne på The Body Shop. Nu kommer vi över till sista butiken. Och det är helt enkelt H&M. By the way, hur snygg påse. Måste bara lite snika in med det. Det här. Food Friends Good Times. Så den köpte jag, två stycken sådana. Eller jag köpte, min mamma köpte. Hon är obsessed med servetter. Så att hon var ju tvungen att köpa de här också. De här kostar helt enkelt 20 kronor per packning. Men det är fint. Alltså H&M har jättefina olika servetter. Hon brukar alltid kolla på H&M Home när vi är på Comedy Center. För att de har mycket fina grejer. Och det är roligt att de har en liksom egen H&M Home just där inne. Sen så köpte jag faktiskt ett lag på rea. Det här var för 75 kronor, vilket jag tyckte var bra pris för en kjol. Liksom ett klädesplagg. Och så här ser det helt enkelt ut. Det enda som är lite liksom sådär med det här. För det första så förstår inte jag hur de kan sätta den här på rea. För det första, du kanske inte ser så här jättehärlig och snygg ut när man ser den här. Men jag var lite såhär, åh ska jag köpa den inte? Men jag tänkte så här, jag vill testa den här. För att jag har nämligen en brun tröja hemma. Så jag tänkte att det kan vara snyggt att ha typ de två. Och sen har man liksom typ en vit skjorta över. Och jag tänkte att det kan vara lite snyggt, lite classy. Och liksom matcha det. Jag tänkte att jag hade en liten plan med det nämligen. Vad tog lappen vägen? Ja, den försvann här. Så den ser inte jätterolig ut. Men jag har en plan för att fixa den här snyggt. Och jag tror man kan styla lite fint. Det enda som är liksom lite ett downfall med den här. Det är att, för det första, det är så sjukt. För att det här kostar 75 kronor på rea. Hur kan man ställa den här på rea? Och jag tror att det är, för ibland, vissa grejer är ju typ felmarkerade i storleken. För det här står att den här ska vara i storlek 42. Vilket den definitivt inte är. Alltså jag skulle vilja säga att den är liksom typ 38 på riktigt. Och därför har folk som är storlek 32 bara, nej den är alldeles för liten. Vilket då att de lägger på rea. Och så testade jag den och den satt faktiskt bra. Det enda är att den är lite för stor i midjan så jag får sy in den lite. Men annars så är jag jättenöjd. 75 spänn, alltså taget. Så den köpte jag helt enkelt.
Men detta var helt enkelt allting som jag köpte när jag var på Kongens Center. Detta kanske inte var världens längsta halvvideo och jag hoppas inte det var för kort halvvideo i alla fall. Jag köpte lite roliga saker, inte jättemycket grejer, men jag är faktiskt väldigt nöjd med det jag köpte. Så att jag hoppas ni tyckte det var roligt både att se på vloggen och nu också på den här halvvideon. Och det kommer komma massa fler shopping challenges och shopping videos och allt sånt där som ni tycker om. Så jag hoppas ni kommer att se fram emot det. Och glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Och glöm inte att slå på ringklockan också och trycka på tummen upp. På tummen upp ifall du tyckte om den här videon. Och kanske lämna en fin kommentar. Tycker jag att det var en väldigt bra plan. I alla fall, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så om den här videon, tummen upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, svettla, sista video. Hejdå!